Vem fan har sagt det? Det är många som skulle vilja ha det till det, och det är väldigt många som skulle bli lyckliga om så var fallet. Vem fan har sagt det? Ja, jag tycker inte vi ska förringa det här, utan om man ska ta ett steg, liksom öka kraften, så måste vi lägga lite mer på offensiven. Vem fan har sagt det? Vi kan inte ha spelare som bara spelar sidlin hela tiden, så det är ett steg framåt för Kalmar FF tycker jag. Så att... Jag vet hur det ligger till, jag håller det för mig själv. Har man sådana spelare att slänga in då när det behövs, så är det en styrka också. Det är en bil jag hade för 2 år sedan här, så jag känner igen den rätt väl. Tvåväxlad. Patrik Ingelsten, först den obligatoriska frågan. Hur känns det att möta sitt gamla lag? Jo, det kändes bra tycker jag. I en sån här formering där du spelar mittback, är du sista utpost då förutom Petter alltså? När ni har offensiva mittbackar, eller ytterbackar ska jag säga, och Bagan kanske går upp på fasta situationer. Är du som är sista utposten? Ja, vi kör den igen. Är du som är sist? Vi tar det igen. Ja, precis. När du spelar mittback här nu och tillsammans med Bagan, är du som är sista utposten då förutom Petter? Ja. Petter Vasto nu, förlåt. Det här var ditt första allsvenska mål i allsvenskan. Det är klart, vad fan ska det annars vara? Hur var det nu i år? Hade ni fullt fokus på bröllopet? Jag tänker på om bröllopet var... Vilken jävla lång fråga det blev. Ja, Petter, grattis som f*** till en... Ja, för f***, det var f***. Patrik Rosengren, 2-1 mot Elfsborg, varför? Nej, jag tyckte vi spelade rätt hyggligt i första också. Nej. Men Värnamo höll hög klass. Nej, men vi kommer inte riktigt till... Ja, vi kommer inte till många avslut, men... Skulle varit ännu mer, så att, står ju bara 2-1 i paus. Sen så är en timme håller det, sen rinner det iväg till 5-1 här, så att... Typiskt. Nej, ni har pratat om att ni spelar framtidens fotboll. Såg vi någonting om det idag? Idag såg vi gårdagens fotboll. Ingen snack om det. Med gårdagens mittback. Ja, precis. Nanne Bergstrand, ligger någon sanning i att det inte blir någon Brasilienresa i år, utan att du istället ska åka till Elmia-mässan och scouta spelare? Det var bra. Men nej, tyvärr kan jag säga att det ligger ingen sanning i det. Tack. Vilken stor du hade, Eklund hade en skitliten. Vem fan har sagt det? Va? Eklund hade en jätteliten. Vad är det där? Ja, men det är skillnad. Det är rätt grova. Patrik Rosengren, nej. Jag gjorde det igen. Rosengren. Ingelsten. Ja. Grattis. Tack ska du ha.